Stridsvagnarna som vi har sett på bilder idag är både idag och i framtiden en oerhört förstärkning för förmågan som jag har på mitt förband. Idag har vi lyckats fått egen förmåga att utbilda nästa generation som vi kommer att börja med nästa sommar. Det ni ser framför er är de delar som finns på ön varje dag, året runt, alla dygnets tider. I syfte att inte någon annanstans ifrån ska befinna sig på ön med fientlig avsikt. En annan oerhört viktig del i förbandet är den stora andelen T, alltså tidvis tjänstgörande soldater, reservofficerare, som är här bara ibland när vi kallar in dem. Nu hade vi möjlighet att ta in dem nu under 2 veckors tid. De tillhör förbandet, de är anställda av regementet och mig och är en del av alltihopa.